Det kan vara så att det fortfarande är möjligt att stoppa EUs upphovsrättsdirektiv. Eller i vart fall artikel 13, det som numera är artikel 17, som innebär att de olika nätplattformarna blir ansvariga för vad deras användare laddar upp. Och den möjlighet som finns för att stoppa detta, det är i EU-domstolen. Där har Polen gjort en anmälan och vill ha artikel 13 upphävd. Och det här kan de andra medlemsländerna, om de vill, biträda, eller motsäga i och för sig, men i Sveriges fall så får det bli biträda fram till den 2 oktober. Alltså Sverige kan innan den 2 oktober ansluta sig till den polska klagan över uppladdningsfiltret i EUs upphovsrättsdirektiv. Och det här kommer ju regeringen naturligtvis inte att göra självmant. Men alla partier i riksdagen utom Socialdemokraterna röstade inför EU-valet mot EUs upphovsrättsdirektiv. Så det finns i vart fall en tydlig majoritet i riksdagen för att ansluta sig till Polens klagan till Europadomstolen, vilket innebär att vi kanske kan stoppa artikel 13/17. Så nu är det faktiskt upp till riksdagens politiker att visa lite jävlar anamma här och visa att man står för sina åsikter och att man gör det jämnt och inte bara när det är valrörelse och man är på jakt efter folks röster.